Hej och välkomna till det här samtalet idag som ska handla om gig-ekonomin. Det stod i programmet att det skulle vara en workshop, men det är alltså inte, utan det kommer vara ett panelsamtal. Hoppas det känns okej. Jag heter Marianne Fanny och jag kommer leda det här samtalet som är arrangerat av tidningen Arbetaren. Vi har en timme till vårt förfogande och de sista 10-15 minuterna tänker jag att vi sparar för frågor från er i publiken. Och jag kommer strax att presentera panelen. Men först tänkte jag bara säga några inledande ord om vad gig-ekonomi är för något och vad vi kommer prata om. Ordet gig i det här sammanhanget anspelar på musikspelning. Alltså att man gör ett gig då blir ett uttryck för att göra ett väldigt kort uppdrag. Och gig-ekonomi då som begrepp syftar till den här växande arbetsmarknaden för tillfälliga uppdrag. Och där det är en oklar gräns också mellan egenföretagare och anställda. Alla har säkert uppmärksammat att den allt vanligare synen på stan av cykelbud, ofta med en låda, kvadratisk låda på ryggen. I det fallet så handlar det om så kallade plattformsföretag. Alltså att det finns appar där vem som helst liksom kan ta på sig ett kort uppdrag att genomföra. Och det är kanske det mest visuella exemplet på gig-ekonomins utbredning. Men det ska sägas också att gig-ekonomin är ett mycket vidare begrepp. För egentligen är det här inget nytt, den här typen av korta uppdrag. Under lång tid så har olika branscher prekariserats genom att anställningar har bytts ut till korta projektanställningar. Eller uppdrag där man förväntas vara egenföretagare och ha F-skattesedel för att uttaget kunna ta på sig jobbet. Man brukar ta kultur och journalistik till exempel som exempel då på områden det här är vanligt. Men det ser ut så även inom städbranschen, läxläsning med mera. Så att det här är liksom ett utbrett fenomen. Har man då inte F-skattesedel så finns det ju företag som gladligen fakturerar åt en. Det har vi sett reklam för på tunnelbanan med leende individer som älskar att jobba utan en anställds rättigheter, utan skyddsnät och dessutom förväntas betala en avgift för att överhuvudtaget kunna få betalt för sitt arbete. Så det är inte bara den låga inkomsten som är problem i sammanhanget utan även svårigheten att organisera sig. Och frågan om trygghet, skyddsnät, arbetsrättsliga frågor där vi kan se idag att facken har problem med att organisera den här gruppen arbetare, de hamnar mellan stolarna. Avslutningsvis ett exempel då, om ett cykelbud blir påkörd under en körning så har den inte alltid rätt till sjukskrivning och kan dessutom själv bli skyldig att ansvara för försäkringar. Det har jag hämtat från en företrädare från Transport som har beskrivit det så. Ja, så det var en kort bakgrund. Nu ska vi prata om hur vi kan få en klarare bild av situationen och hur vi kan göra motstånd mot det här tillsammans. I panelen så har vi Linn Spross här närmast mig. Ekonomihistoriker vid Uppsala universitet, författare och ledarskribent på ETC. Toivo Jukkala, journalist och satirtecknare och chefredaktör på tidningen Arbetaren. Har ni frågor om panelsamtalet så kan ni också ställa dem till Toivo senare då, som är ansvarig för det här arret. Och Sara Liz Degerhammar, organiserad i Transnational Social Strike som du kommer berätta mer om strax. Och även redaktionsmedlem i tidningen Brand. Mm. Exakt. Då tänkte jag ställa inledningsvis den här frågan då till er. Om hur det går att göra motstånd inom och mot gig-ekonomin. Hur har det sett ut? Hur organiseras det idag? Och hur skulle det kunna göras framöver? Och då vill jag börja med att ge ordet till Linn. Kan du berätta lite hur det har sett ut ur ett historiskt perspektiv? Ja, det beror ju lite på hur långt tillbaka vi går. Men det man generellt kan säga
från med att lönarbetet uppstår historiskt sett, vilket det gör i Sverige någon gång sent på 1700-talet. Och det börjar spridas allt mer och blir en dominant form av arbete någon gång efter 1850. Och det var ju väldigt osäkra arbetsvillkor helt enkelt. Och det fanns en ganska stark diskrepans mellan arbetet som fanns reglerat i lag i massa stadgor som gjorde att man var tvungen att arbeta överhuvudtaget, annars kunde man bli häktad. Och det fria arbetet bröt väldigt hårt mot det arbete som hade funnits i en husbondrelation. Och de första fria arbetarna som var lantarbetare, som kallas för stadtorpare eller statare, de gjorde motstånd helt enkelt genom att flytta. De stack från sin husbonde om man inte tyckte att det fanns tillräckligt bra arbetsvillkor helt enkelt. Men det man generellt kan säga det är att folk som har arbetat har alltid använt strejkvapnet, alltid sysslat med arbetsnedläggelse, oavsett hur osäker anställningen har varit. Går vi tillbaka till 1700-talet så strejkade bönderna mot de här stora herrgårdarna helt enkelt för att man tyckte att arbetsvillkoren var för kassa. Och hela idén om vad ett arbetskontrakt är en ganska stor nyhet. Alltså, vad är en fri arbetare? Egentligen så betyder ett kapitalistiskt arbetskontrakt, inte i praktiken då, men rent teoretiskt, att det är frågan om två jämställda parter som fritt sluter ett kontrakt om att köpa och sälja varan arbetskraft. Men så har det inte sett ut i praktiken. Det har också funnits en förvirring. Vad är det vi säljer? Säljer vi vår arbetskraft eller säljer vi bara en arbetsprodukt? Och det vi ser idag är att den här 1800-talsidén om att det inte är arbetskraften som säljs utan att man bara avyttrar en produkt, att man är som en mer egen företagare, har kommit tillbaka. Men det har ju såklart funnits massor med motstånd mot det här. En arbetarrörelse börjar formeras ungefär 1850. Inte utifrån vad vi skulle säga var ett klassintresse, alltså en av de första arbetarföreningarna som det hette då. Deras första mål var att få ihop till en sånglärare. Men samtidigt har det också funnits mycket kravaller, alltså den här typen av hungerkravaller som vi ser från 1700-talet, 1800-talet in på 1900-talet, så sent som 1940, har alltid varit en sammanslutning av arbetare som protesterar mot sina låga löner, arbetarkvinnor, husmödrar, alltihop. Alltså den typen av mer social strejk som jag tänker att man faktiskt kan kalla den typen av hungerkravaller har också funnits. Sen har vi SACs registermetod från 1913, där man antar den på kongressen att liksom själv hålla koll på lönenivåer och sätta löner, som i praktiken blev en lönesättningsmetod. Så det har funnits väldigt mycket motstånd på olika sätt, men det man kan säga generellt är att det aldrig har varit särskilt enkelt och att den historiska tendensen nu är att vi lämnar det här som egentligen bara var ett litet undantagstillstånd med de ganska fasta anställningarna, där det också fanns definitivt en utomparlamentarisk arbetarrörelse som satte krav på en välfärdsstat. Och jag tänker på det du sa om försäkringssystem. Alltså startskottet till försäkringssystemet ungefär på 1880-talet, där man börjar prata om vad gör vi med arbetare som skadar sig i arbetet? Vem betalar? För att man inte vill att de skulle gå till fattigvården. Det tillskrivs ofta en liberal riksdagsman som heter Adolf Hedin. Men det var ju självklart under väldigt starka påtryckningar från en arbetarrörelse som inte fanns representerad parlamentariskt i riksdagen men som ändå utgjorde en tillräckligt stark maktfaktor för att påverka politiken. Så ja, det är inte så kortfattade svar helt enkelt. Tack. Jag tänkte ta i det kanske du kan få. Oj. Jag vet inte varifrån rundgången kommer. Är det där? Eller, ja, precis. Jag tänker, är det högt? Precis. Okay. Ja. Hur ser det ut idag? Hur kan man beskriva läget med liksom, varför fackföreningarna inte alltid lyckas organisera den här gruppen arbetare? Hur jobbar SAC? Ja, visst. Jag ska se om ljudet försvinner. Känner du? Så. Ja, men nu funkar det. Jag tycker ju alltså din bakgrund är ju på ett sätt så pass heltäckande så att den fångar in hela problematiken idag också. Jag känner lite att det nästan blir som att upprepa det du sa i mer urvattnad form. Men upprepningar är bra, det är så man befäster det. Nej, men jag skulle ju säga
alltså arbetaren då, som jag är chefredaktör för, den ägs av SAC-syndikalisterna. Och en naturlig utgångspunkt för mig här skulle ju vara att prata om SAC-syndikalisternas organisering. Men det är ju bara att krasst konstatera att SAC har ju precis samma svårigheter som hela den övriga fackföreningsrörelsen när det gäller såna här saker. Fastän man då inte är kollektivavtalsslutande part så ofta och kanske inte har samma anspråk. Men man är ju precis samma läge. Det vill säga, å ena sidan kan man säga att ja, men SAC organiserar över alla yrkesgränser oberoende av liksom skråtillhörighet och sådär. Det är ju ett faktum. Så att på det sättet är ju alla välkomna i den delen av fackföreningsrörelsen. Det behöver inte bli en definitionsproblematik om man är transportarbetare eller om man kör för Fodora liksom, eller något sånt där. Man behöver inte fastna i gränsdragningar mellan arbete och eget företagande och så. Men med det sagt så är man ju precis lika ställd som alla andra när det gäller hur man på ett fungerande sätt ska hitta en facklig sprängkraft när det gäller den här gruppen. Och jag vet, jag gjorde en sondering inför det här panelsamtalet och kollade runt lite grann inom SACs olika LS och så. Och visst, det finns ansatser på sina håll att försöka organisera den här gruppen. Men mig veteligt, eller utifrån vad jag kunde få svar på nu, så är det ingen som liksom har lyckats göra någon sorts samlande insats. Så. Det man kan säga i övrigt, och det kommer ju säkert du att komma in på mer också om det internationella perspektivet, det är ju att i vissa länder så har man ju varit framgångsrika i organiseringen av gigarbetare på så sätt att man har fått erkänt att de så att säga är att jämställa med lönearbetare i vanlig mening, va? Men det har helt enkelt varit en facklig seger att man har kunnat säga okej, det här är faktiskt inte egna företagare som själv har ansvar för sin situation, utan härmed får vi tack vare den fackliga organiseringen så har vi nått fram till att den här domstolen har kunnat slå fast nu att de här är att jämställa med vanliga arbetare och de har de grundläggande rättigheter som följer på att vara arbetare. Kruxet är ju bara att så ser ju inte den svenska arbetsmarknaden ut, utan det här som det pratas så ofta om, den svenska modellen som LO fortfarande talar om idag och TCO. Vi måste värna den svenska modellen, vi måste ställa upp för att skydda den svenska modellen. Den handlar ju om att arbetares situation i väldigt liten utsträckning styrs av liksom lagen och den sortens direkta statliga ingripanden. Utan det är ju kollektivavtal. Va? Det handlar om att facket tecknar avtal med arbetsköparna och att det slås fast vissa villkor som ska gälla då. Och det är ju precis det som kommer till korta i den här branschen. Alltså arbetsköparna är inte beredda att teckna kollektivavtal. De ser ingen poäng i det, för att de ser det som att ja, det är mer eller mindre egna företagare som hakar på med olika gig. Va? Visst, LO-facken har haft en viss framgång även inom gigekonomin. Va? De har kunnat driva vissa enskilda fall och så här. Men det grundläggande problemet, hur man liksom ska få en organiseringsinsats som svarar mot den här nya situationen, det är ju rent ut sagt olöst, va? Ja, det kan jag verkligen säga. Ja. Ja, jag kan ju fortsätta. Jag tänkte, Sara, det blir jättebra då om du tar vid här och pratar om TSS, Transnational Social Strike, som du är organiserad i. Om du kan berätta hur den organiseringen ser ut och ge exempel på kamper som du har kommit i kontakt med. Jag menar, det är mycket, mycket av det arbetet, det är en plattform, Transnational Social Strike. Och mycket av det handlar väl om just att försöka förstå hur strejken kan bli ett effektivt vapen när vi ser att strejkdagarna går ner i flera länder, strejkrätten hotas och inskränks, men också just på grund av det vi pratar om, liksom att känna igen folk som kanske inte nödvändigtvis
ens se som arbetare eller anställda så som en del av eller liksom ja, under samma typ av nyliberala regim helt enkelt. Och den här plattformen består av, tror att vi är 15 grupper från 20 olika länder, eller 20 grupper från 15 olika länder nu, och består av allt ifrån liksom arbetarkollektiv, politiska organisationer, även hyresrättsaktivister, migrantnätverk och basverk, alltså självständiga liksom fackföreningar. Och mycket, ja, men mycket handlar ju om att känna igen problemen som ett och samma mellan de här olika grupperna, för det är så vi ser det enda sättet som vi egentligen kan göra motstånd. Alltså eftersom att det är arbetssituationen liksom ser ut som så att vi är väldigt separerade från varandra. Du nämnde Fedora, liksom man tänker på, ja, det har ju varit en strid i London och i England om den här plattformsdistributören Deliveroo som fungerar ungefär på samma sätt. Den kampen började ganska, eller började med att man överhuvudtaget var tvungen att hitta sina arbetskollegor liksom, för att det är så det ser ut liksom. Appen separerar folk och sådär. Men om jag ska dra lite om hur liksom, TSS startade, så var det 2015 under liksom, bara för att ni ska få en idé kring vad det är för ett komplex, för det är extremt liksom, jag ska inte säga att det är enkelt på något sätt, det är ett extremt ambitiöst projekt liksom. Försöka förstå hur alla de här sakerna hänger samman. Och också förklara det. Det handlar ju väldigt mycket om att mediera den verklighetssynen. Liksom. Men under Blockupy, som är anti-åtstramningsprotesterna i Frankfurt 2015, så möttes liksom olika grupper och förstod att man behövde liksom bemöta de här problemen på en global eller transnationell nivå. Och det var liksom grundat i den här då förståelsen såklart hur produktions- och arbetsförhållanden kräver helt nya sätt att strejka på om man överhuvudtaget ska kunna göra det. Och att kamper då liksom måste koordineras för att delvis bli starkare, absolut, men också att träffa kapitalet där det gör som ondast på en transnationell nivå. Eftersom att liksom arbete har utlokaliserats hit och dit, inte minst till Östeuropa som blev, alltså ja, Poznan, Polen hade vi vårt andra möte efter det. Just för att engagera och mobilisera kring utlokaliserade liksom, ja, människor som jobbar i utlokaliserad produktion helt enkelt på det sättet. Och, ja, och sen var vi efter det så var vi i Paris för att mobilisera kring och förstå hur man hade organiserat sig mot de nya arbetsmarknadslagarna där, Loi Travail, som inte, absolut inte bara var i Frankrike, utan det slog mot flera ställen i Europa under den tiden. Liksom. Efter det så var vi i London, precis i kölvattnet av Brexit, där det också pågick en migrantstrejk, eller mobilisering inför en migrantstrejk. De hade lyckats med det på olika sätt. Det var ju verkligen inte enkelt, det är superkomplext, och jag skulle inte säga att det var särskilt lyckat på vissa sätt. Liksom. Men det var ett försök och ett experiment liksom, med hur man kan göra det idag. För det är som Lin säger också, det här, den sociala strejken då, som det här på något sätt kan kallas, lite slarvigt, vi kommer ha en panel senare som kommer handla om social strejk, så jag tänker inte gå in på vad det egentligen betyder i det här fallet. Liksom. Men det är verkligen inget nytt. Men det är också när man lever i den här liksom eran och folk är extremt isolerade från varandra, inte bara på arbetsplatsen utan i övrigt också. Liksom. Och sådär. Så kräver det ändå att man skapar den typen av förståelse. Ja, men om man ska vara lite mer så här konkret då, gå in på till exempel, jag har två exempel från vad som händer i England just nu som kan vara ganska intressant att titta på, alltså just kring den här plattformsdistributören Deliveroo, där man i flera städer i England har skapat, byggt upp ett slags momentum och man har hittat sätt att faktiskt lyckas strejka mot den här plattformsdistributör, mot den här algoritmen som det faktiskt är liksom, som distribuerar gig så, där man kanske inte ens vet vem som är ens chef, man har aldrig träffat, det finns ingen arbetsplats och som jag sa innan liksom, ens arbetskollegor är icke-existerande för en liksom, från början. Men om man trots detta, trots att det har varit väldigt isolerande och att man är liksom, någon form av då, egen anställd så, här, så har man liksom, med en kontradigital teknik sett till att få syn på varandra och använt sig av, egentligen i deras strategi då, att använda sig av exakt de saker som företagen, som chefen gör för att göra dig mycket osäker, för att göra dig mycket mer isolerad, använder just den svagheten liksom, som man ser det som en svaghet på det första, och sen använda den för att
mobilisera sig. Så då har man liksom på olika sätt, alltså även om de här villkoren skapar en oerhört liksom, osäker arbetskraft och en supersplittrad klass, definitivt, liksom, på det stora hela, så har man liksom, hittat sätt att använda just samma villkor mot arbetsköparen. Ja, men till exempel sett det som en fördel att man kan prata utan att chefen övervakar en. Sett, alltså, etablerat sin ska man säga, arbetsplats på gatan. Använt sig också av arbetstid för att strejka och göra demonstrationer. Cykla runt på stan liksom, och sprida information om det här. Men också kunnat liksom kalla till strejk med väldigt kort varsel och utan utdragna processer. Fått det här i rullning ganska snabbt och kunnat slå mot liksom det väldigt snabba sättet också som arbetsköparen använder sig av, genom att liksom plötsligt komma med ett förslag att man ska gå från timlön till giglön då, som var då det som egentligen drog igång de här grejerna, och att man anställde jättemånga bud. Det var också ett skäl liksom, så att ingen fick, alltså man kanske levererade en grej per dag liksom. Så det var också en sån där grej. Men nu har jag pratat kanske lite länge, eller? Nej, det tycker jag inte. Nej, okej. Okay. Helt... Får vi hoppa in och kommentera och sådär? Eller vill du köra en ny rond? Det tycker jag ja. Mm. Jag anmäler intresse då. Ja. Nej, jag bara tänker, det är ju intressant det här med så att säga, de möjligheter man kan vända svagheterna till. Va? Till exempel, om man tar en sån grej som att man kan då strejka inom citationstecken utan någon sorts som helst varsel om man inte har en vanlig form av anställning. Det är ju en grej som också påminner om hur det såg ut i arbetarrörelsens barndom. Va? Och det som slår en, om man liksom hakar på hur den svenska modellen då med kollektivavtal och sådär växte fram, det är ju att det naturligtvis då under den situationen blev en önskan även hos arbetsköparna om att kunna få schyssta spelregler som det heter på LO-språk. Va? Alltså man ville inte att det skulle ske strejker utan någon sorts som helst framförhållning eller sådär. Utan man ville liksom ha en förutsägbarhet där man liksom, de anställda är fackligt organiserade och man har avtal med arbetsköparna och man vet att kommer man inte överens så är det under ytterst ordnade former som man inte kommer överens. Och så vidare. Just det. Och på ett sätt så tror jag väl kanske att arbetarna hade en starkare position åtminstone periodvis då än vad man har idag. För det organiseringsförutsättningarna är ju fortfarande, man har fortfarande inte hittat formen för det. Men det är ändå intressant att maktmedlen finns ju någonstans där. Och man kan ju bli provocerad över att det är någon sorts liksom etablerad sån LO-världsbild. Så handlar det fortfarande bara om att värna kollektivavtalet och värna den svenska modellen och allt vad det heter. Alltså som att man låtsas som att det här inte finns. Man låtsas som om allting är som för 40 år sedan och att det fortfarande finns ett intresse för arbetarna för kollektivavtal och så vidare. Ah. Vad tänker du om det, Lina? Jag har stängt av den här nu. Nej den hörs. Jag har tänkt mycket på alltså den här luddiga gränsen där de som köper den här typen av arbete vägrar liksom definiera sig själva som arbetsköpare. Mm. Ja. Och jag tänker i Sverige så har vi den ohärliga paragraf 23 alltså som gav arbetsköpare rätten att leda och fördela arbetet som det heter i decemberkompromissen 1909. Ja. jag minns den som det var igår. Och jag tänker att man kanske kan ta tillbaka paragraf 23 och säga, ja men ni vill ju inte vara arbetsköpare, ni definierar ju inte som det, så då har ju vi rätten att leda och fördela vårt eget arbete själva, det är paragraf 23. Och lite så tänker jag att det är det som blir så skevt, alltså det är inte en slump att regeringen håller på att utreda någonting som, alltså man behöver inte vara konspirationsteoretiker för att tänka sig att det kommer vara en inskränkning av strejkrätten. Och jag tänker att, alltså som arbetarrörelsen alltid har gjort, det har varit i princip samma vapen, typ strejk och kravaller, men att man kan liksom återuppfinna dem gång på gång till ens egen kontext. Liksom. Ja. Och jag tänker att varför inte ta tillbaka rätten att fördela arbetet om de nu säger att man ska vara entreprenör själv, ja men då bestämmer man själv också.
Ett annat, jag bara drar det här också, det är väldigt aktuellt exempel tänker jag, som bara häromdagen gick ut och berättade att de har faktiskt hade vunnit den här striden ganska stort, också från England. Men ja, där ett gäng outsourcade städare just på London School of Economics som alltså i månader har såklart mobiliserat och blivit ganska besvikna på sitt fack, ett stort fack som organiserar massor i England, men ja, och blivit motarbetade rent utav när de ville gå ut i strejk och sen dessutom när de skulle få igenom en omröstning om att få starta en liksom radikalare avdelning så motarbetade de det och sen så, men då bröt de sig ur i alla fall och liksom byggde upp ett gräsrotsfack som nästan enbart utslutande organiserar migrantarbetare i England. Mm. Jag tycker att det här är ganska intressant. Alltså de mobiliserade ju såklart under väldigt lång tid, men sen bara för två veckor sedan tror jag det var, så gick de ut i strejk och krävde liksom pension, sjukersättning, alltså precis som alla andra anställda på under samma universitet liksom. Men de gjorde ju också det här koordinerat med ett annat, med säkerhets, security guards, säkerhetsarbetare, det heter det inte. Säkerhetsvakter på ett annat universitet bara 4 minuter från den här platsen som fick väldigt stor effekt. Och det här är kanske, tror jag, den längsta, även om det bara är 2 veckor, så är det typ den längsta strejken av universitetsstädare i Englands historia. Liksom. Mm. Och det slutade i alla fall med att det här liksom militanta självständiga facket fick igenom att de från och med nästa år kommer att bli anställda av skolan istället. Så att de vann liksom en, vilket är ganska unikt. Liksom. Vilket då innebär ju liksom sjukersättning, pension, allting. Liksom. Men det är också den här grejen då. Liksom. Som du är inne på, tänker jag. Alltså är det det som måste räknas för att man överhuvudtaget ska kunna få några rättigheter? Liksom, att man måste vara anställd då? Mm. Direkt. Ja, ja, nej, men precis. Det är ju den frågan det väcker. För där, alltså, nu tycker inte jag att det handlar om att så att säga vara principiell om exakt vilka typer av... Utan det handlar ju någonstans om att flytta fram sina positioner och alla sätt är väl i någon mån bra. Mm. Men det är ändå intressant då att liksom lösningen blir någon som så att säga påminner om traditionell om den traditionella arbetsmarknaden då, så att säga. Att det är det som då intressant. Blir målet. Ja. Sara, du skrev en text för Arbetaren tidigare under våren om just gigekonomin och där du liksom pratar om just så här vikten av att få syn på det liknande i de olika situationerna istället för att tillåta sig hamna på olika liksom sidor av den här linjen av att buda hem mat och att vara budet så att säga, utan att man ska se likheterna. Och nu pratade du nämnde vikten av också mediering när du beskrev TSS. Så jag tänkte att vi hoppar vidare till nästa fråga som, eftersom ni alla har erfarenhet av media och liksom hur man kan använda media eller liksom journalistik eller hur man ska beskriva det för att beskriva motståndet. Och då tänkte jag fråga hur skildras motståndet och hur kan man mediera det för att liksom nå framgång? Linn, kan du beskriva, återigen ge oss något slags historiskt perspektiv på detta? Alltså det jag har traditionellt, vad jag tänker har varit superviktigt. Alltså den första, vad man kan kalla liksom för arbetartidskriften eller socialistiska tidskriften i Sverige, heter Folkets röst. Den kom 1849 som ett direkt svar på att man tyckte att man inte skrev om februarirevolutionen i Paris som en arbetarrevolution. Mm. Man inledde sitt nummer med att säga att vi är kort och gott socialister. Och den här spreds väldigt snabbt. En av så här, de ikoniska strejkerna i Sverige var en strejk på Gustavsbergs porslinsfabrik 1850, och då delade man ut den här folkets röst till alla. Det har funnits en samlande kraft, alltså på 1800-talet så kunde det också förekomma annonser för möten som skulle, stenografiarbetare annonserade, kom på det här mötet i tidningar, liksom, vanliga tidningar. Men sen så, alltså arbetarrörelsens historiskt är intimt förknippad med de tidningsorganen man har, inte minst Brand. Alltså läser man Brand från förra sekelskiftet, vilket alla borde göra för det är så coolt, så märker man vilken otroligt organisatorisk kraft det fanns. Men
idag så har inte tidningarna på det sättet den där samlande kraften. Nej. Det är mycket mer en analytisk del vi får än att de de facto används för att kalla till möten och organisera. Men där tänker jag att, alltså jag tycker att vi inte riktigt har fått koll på internet på det sättet vi borde ha. Nej, det är väl det också. Det är en större diskussion, men det är ju verkligen det precis, det handlar om. Men just att kunna använda den organisatoriska kraften som har funnits traditionellt i pappersmedia för arbetarrörelsen. Vi har inte riktigt lyckats med att flytta över den till internet, men det kan vi göra. Men därmed inte sagt att de här, det analytiska saknar ett egenvärde. För det har definitivt ett egenvärde, som folkets röst då. Där är en proletärrevolution som pågår ute i världen. Nu jävlar kör vi. Det hade ju inte kunnat gå att få den bilden annars om man inte själv åkte till Paris. Så. Sara, vill du säga någonting om arbetet med Brands senaste nummer om social strejk? För du satt med i nummerredaktionen. Exakt. Nu kommer vi ju också ha en, det kommer vara en panel precis efter här som kommer handla om väldigt mycket om det nu, måste jag tänka att man kan gå dit och, men absolut, men jag tänker också vi funderar över liksom är, alltså att media definitivt som du säger spelar extremt stor roll, alltså inte minst nu. Alltså jag tänker på, men då tänker jag på alternativ media och jag tänker på vad som händer just på internet på det sättet, och där handlar det väl liksom till stora delar om att liksom vem som gör det och vems röst som hörs, alltså, och om det är de som är organiserade som rår över medien, eller alltså, det är oerhört viktigt att förklara de här problemen liksom, och inte låta upplåta det till liksom, en slags borgerlig diskurs att göra det. Speciellt tänker jag kring de här liksom, inte speciellt men delvis liksom, där det hävdas att det viktigaste är att den här gigekonomins skapar en massa jobb, liksom otaliga arbetstillfällen och att möjliggöra, men till exempel det som jag var inne på i den där artikeln också, att deras, den borgerliga diskursen kring det här är att det möjliggör liksom för den med låg inkomst att konsumera saker som taxi och home delivery. Mm. Alltså den förklaringen existerar, det här är flexibilitet liksom. Den är ju, det är ju någonting om något som måste liksom kontras med liksom, för det är ingen egenanställd, alltså de där man använder sin egen cykel och sin egen smartphone och som ni säger inte har några som helst rättigheter. Det är ingen av de egenanställda som känner sig som businesspersoner liksom, i det här. Och vad har man den rösten då? Liksom? För den mattan, den förklaringen är så himla liksom, ja, dominerande. Och jag tror verkligen också nu när man har liksom en liksom parlamentarisk demokrati som nästan spelat ut sin roll på många sätt och liksom ett ekonomiskt system som är totalt kollapsat på många håll i alla fall, totalt är det ju inte, men ni fattar vad jag menar. Vi säger det, eller hur? Vi går till händelserna i förväg. Så att man måste vara där och ta den här förklaringen så att inte liksom, vilket vi ser på internet, brunhögern liksom gör det, för att jag menar i det här fallet så är det ju väldigt enkelt för dem att skylla på lönedumpningen, på migranterna eller på, alltså för ni förstår vad jag menar, det är liksom den förklaringen måste man liksom vara ganska snabb med hela tiden, och då gäller det kanske ibland att sitta och fucking trolla på internet. Alltså jag vet inte, det där har vi inte liksom riktigt fått grepp om heller liksom, men att bygga nya liksom såklart alternativa strukturer, alternativa medier som kan gå fram lika fort liksom. Definitivt tror jag att det finns, men det är inte allt. Det måste också grunda sig i en revolutionär rörelse. Det finns ju även ett tidigare brandnummer om organisering på nätet. Just det. Om man vill lära sig mer om hur man kan trolla på nätet. Toivo, du som är chefredaktör för Arbetaren, vad har du att säga kring medias roll? Just det. Ja, jag satt faktiskt här och tänkte mest på hur lång väg det ändå känns som att vi har kvar. Sen tror jag absolut att saker kommer att kunna hända, och jag menar det elektroniska medielandskapet visar ju också hur snabbt saker och ting förändras, va? Hur snabbt nyhetskanalerna ändras nu för tiden. Men det är ändå slående, jag tänker när du säger det här om att det finns någon sorts borgerlig diskurs som går ut på att förmedla att alla nu kan komma i åtnjutande av taxitjänster och sådär och så vidare. I någon mån känns det ju som att det får genomslag.
Ja, och att det är det som förmedlas i liksom gängse kanaler. Sådär, va? Jag hörde någon som satt på tunnelbanan, av misstag eller vad man ska säga, så hörde jag någon på tunnelbanan igår som satt och pratade om att fy fan, taxi är så dyrt, tur att det finns Uber. Va? Och jag vet ingenting om den människan, men vid en så här okulärbesiktning så tänkte man att ja, hon är verkligen ingen hotshot i samhället. Va? Utan hon kändes som någon vem som helst som ändå tyckte att det var skönt att det här finns. Jag tror att det är en lång bit kvar att vandra. Det anknyter ju också till det vi snackade om innan. Alltså, det finns ju på ett sätt förutsättningar att återuppfinna mycket av arbetarrörelsens kamper från tidigt 1900-tal. Men där handlar det också om att någon typ av ändå samlad världsbild kan förmedlas till fler än de direkt utsatta. Jag tror inte att man måste ha så här, alla de arbetande massorna måste resa sig som en man / kvinna och liksom så. Det tror jag inte, utan jag tror att det går att åstadkomma samhällsförändringar även med att en mindre grupp tar strid, så att säga. Men det måste ju ändå på något plan finnas ett klimat där inte samhällsmajoriteten lever i föreställningen att allting är frid och fröjd och välordnat, och sen är de marginaliserade röstlösa. Va? Och lite är det ju tyvärr där vi befinner oss idag. Ja, detta är ju inte svar på vad man kan göra med medier, men jag kan ju bara ansluta mig till det som har sagts innan, att liksom det måste nyuppfinnas medier som når ut till de berörda, och ja, förlåt. Nej, men jag tänker på att det också finns extremt mycket informella arbetsmarknader som inte minst migranter utnyttjas på, som också är så här, alltså det är mörkertalet liksom. Ja, men det är ju så, va, på något plan. Jag menar, jag vill inte överdriva eller så, men det känns ju lite karaktäristiskt för vår tid ändå att de liksom verkar i ett universum som på många sätt är ganska skilt från andra delar av arbetsmarknaden. Exakt. Och tyvärr så känner man att det göds av den här sortens beskrivningar, att nu ska vi fortsätta ordning och reda på arbetsmarknaden. Vi kämpar för den svenska modellen in i liksom 2000-talet och så vidare. Alltså att det är ett stort segment av arbetsmarknaden göds av den här propagandan att det är ordning och reda och pengar på fredag liksom. Och sen de här som inte lever i den verkligheten, de har i rätt hög grad saknat röst. Ja, liksom. Men alltså, där tänker jag på, nu vet inte jag ju för sig om jag projicerar ett personligt problem på en rörelse, men ändå. Alltså, jag tror att ett problem med liksom så här vänsters mediekommunikation generellt är att vi ska vara så duktiga. Vi ska alltid lösa saker. Varför det? Alltså, högerextremisterna är inte så lösningsinriktade. Däremot så är de väldigt bra på att gnälla. Ja. Och om vi ser liksom den kraften som finns i gemensamma problemformuleringar, så man inte, alltså, hur ska vi kunna lösa någonting som vi precis har sett innan vi ens har pratat med varandra? Det blir ju väldigt svårt. Men däremot att, alltså, om vi går tillbaka till liksom hur typ, jag återkommer till Brand hela tiden för jag har läst massa gamla Brand i veckan. Det är ju liksom bara att kritisera, att gå ut väldigt hårt, skapa konfliktlinjer. De var ju liksom inte, de gjorde liksom inga anspråk på att ha en generell problematiserande bild och med förnuftiga lösningsförslag. Så liksom, och det är där jag tänker att vi har blivit lite för duktiga, att vi ska liksom vara så smarta och för lite arga egentligen. Jag tycker att det ligger stora poänger i det, och framförallt är det ju väldigt anslående med liksom, jämförelsen med den här högerradikala miljön och hur den jobbar och så. Jag ville bara skjuta in att någonstans tänker jag att det ändå är ett problem att folk har gamla tiders arbetsmarknad så att säga som en referenspunkt. Sådär, va? Så att när man uppmärksammar att ja, men det här är fel, det här funkar inte bra, då blir det just så här, ja, men det här är ett missgrepp här. Här tänker folk, här är det några som inte får de här trygga villkoren som de ska ha. Det är för jävligt, måtte det rättas till. Och där har man ju utmaningen att förmedla att det inte bara handlar om enstaka missgrepp, utan att det faktiskt någonstans är ett... Precis, det är inget reportage liksom från en
källaren. Utan det är liksom, ja. Det är något som stormar fram. Ja, exakt. Och det hänger i samman liksom, med precis det vi pratar om här nu. Liksom. Mm. Inför samtalet idag så tittade jag även på en del borgerliga ledare, så att säga. Och det är precis som ni säger, så finns det en väldigt, väldigt mycket den... En helt annan bild då, där man pratar om delningsekonomi och ja, man tittar bara på hur debatten kring eller hur mediebilden kring Airbnb och Uber har sett ut, så är det precis som ni säger en väldigt stark bild som där media kan ha, där vi kan ha en roll att fylla, så att säga, bara genom att visa på en annan bild. Jag tänkte, är det så att ni vill tillägga någonting innan vi öppnar för frågor? Du har antecknat förbryt, Linn. Är det någonting som du har... men jag gör alltid det. Sen tog pappret slut, så. Men det är inga. Det är mest trams som det, jag har skrivit. Det är CSN-kuvert kan jag rapportera. Det inte känns som ett integritetsbrott. Nej, men jag vet inte. Jag tänker också liksom bara alltså extremt liksom ihärdiga med att förklara vad fienden är. Liksom, och vara ganska tydlig med det. Verkligen. I alla de här fallen. Liksom. Och att alltså så här... Ja, att chefen är ett dataprogram, men varför i helvete är chefen ett dataprogram? Och kartlägga det liksom, och förstå hur det på exakt samma sätt opererar för så himla många olika branscher liksom, eller i många olika yrkessfärer. Och så, koppla samman det febrilt liksom, tyvärr. För det är precis samma sak som liksom samma tok om flexibilitet som separerar oss liksom, konsumenten och Som ni vet så spelas detta samtal in, så att om ni har frågor så kommer jag att passa över den här mikrofonen till er för att frågan ska höras på. Ja, det får inte gärna vara. Ja, är det någon som... Tack för intressanta reflektioner och historisk kontextualisering av gigekonomin. Ni var inne lite grann på det, men jag vill ändå utveckla den aspekten av det hela, eller att vi kan prata lite om den aspekten, om den här gigekonomins roll i den övergripande ekonomin och arbetsmarknaden. För frågan är, vad ska en arbetarkamp inta för ståndpunkt i förhållande till det som fenomen? För hänger den ihop med kanske en, vad ska man säga då, en höjning av den totala arbetstiden i samhället, så att säga, att den här typen av tjänster förs in för att man själv inte ska behöva lägga tiden på saker och ting, och att det görs i bred skala så att det blir möjligt att arbeta mer för ett större antal personer, om ni förstår vad jag menar. Alltså att det opererar på ett samhällsplan, den här typen av liksom form av arbete. Eller ska man organisera på basis av det här arbetet? Om ni förstår min fundering. För frågan är, ska man attackera den här typen av, den här formen av arbete, eller ska man organisera utifrån det? Alltså jag har ett ganska så här standard ekonomisk historiskt svar på det. Generellt så måste man säga att sen, alltså vi lever i den postindustriella tiden, sen sent 70-tal och framåt, med en växande tjänstesektor som växer och växer och växer. Grejen med tjänstesektorn, det är att det är svårt att göra produktivitetsvinster i den. För att den är så beroende av arbetskraften och går inte att maskinisera på samma sätt. Så jag tänker att det här är en tendens för arbetsmarknaden i stort. Absolut, den här typen av anställningar. För att vi kommer inte få, och det är väl det liksom jag kan uppleva att de gamla facken tänker ibland. Vi kommer inte få en ny industriell renässans på något sätt. Vi kommer ha den här typen av ett postindustriellt tjänstesamhälle där man, och eftersom kapitalismens grundlag är att den ständigt måste växa, och man kan inte effektivisera produktionen genom mekanisering, ja, men då får man göra det genom att exploatera arbetskraften hårdare. Så därför ska man med full kraft liksom attackera det här, för att det är en tendens som alla yrken mer eller mindre går emot. Om man vill vara väldigt kategorisk så kan man säga det. Vad tänker, när du säger attackera det här, vad menar du? Ja, alltså peka ut det som en generell tendens som är liksom, precis som du var inne på Toivo, att det är inte en misshandelse, sa du så?
Ja, ja, ett missgrepp. Ja, ett missgrepp. Jag minns inte vad jag sa, men, ja. Utan det är en enskild misshandel. Utan det är någonting som är generellt för alla yrken. Och att det, på ett sätt så handlar det så extremt mycket om det som jag var inne på tidigare. Vem har makten över arbetet? Och nu när liksom det ska vara jättelångt mellan den som producerar en vara och den som egentligen köper arbetskraft, då har vi alla skäl att ifrågasätta den här makten. Ja. Alltså man kan ju, Nej, men det väcker ju frågor naturligtvis som vi var inne på här förut. Vad är liksom, vad är en långsiktigt hållbar strategi? Liksom, är det eftersträvansvärt att liksom ställa krav på, som du tog upp här, att vissa gigekonomianställda ska få vanliga inom citationstecken jobb? Eller är det liksom en återvändsgränd? Det är kanske ingenting man behöver fundera på i det enskilda fallet, men det är naturligtvis en övergripande fråga, att om man ser att det här är någonting som storma fram på alla fronter. Precis. Så. Ja. Och alltså man kan ju känna också eller så här, att man tar ett väldigt stort grepp då. Liksom. Så kan jag verkligen känna med den här plattformen som jag beskrev innan, som vi är en del av, liksom, Transnational Social Strike. Att det finns ett extremt komplext problem att attackera. Liksom. För att det är... och var går gränserna och liksom, så vidare. Men ett problem man stöter på i den, liksom, i det arbetet, det är liksom en misstro kring om de här metoderna verkligen fungerar på det stora hela. Jag tänker på också kring kvinnostrejken den 8 mars, som verkligen var en sån där. Den tog ju höjd för liksom ganska rejält. Men då så det publicerades en artikel i en brittisk också igen. Det blev lite... mycket exempel därifrån. Men i alla fall alternativmedia som satte fingret på just det här liksom, misstrons ursprung genom att prata om hur omöjlig en kvinnostrejk egentligen är. Men som också ifrågasatte bredare liksom, kvinnors villkor i hemmets sfär, alltså sammantaget med arbetet, sammantaget med liksom, sociala och emotionella ansvar som kvinnor tar. Allt det jobb som vi utför hela tiden. Men så vände hon på det liksom och skrev att det är precis den svårigheten att strejka som är liksom anledningen till varför vi måste göra det. För att det är då också vi får syn på var de här gränserna dras för organisering. Liksom, för det avslöjar väldigt mycket kring hur liksom, arbetet är organiserat idag. Så att det var liksom... Ja, det handlar inte om det är en riktig strejk eller inte i det fallet, utan man måste ta de här liksom, stora riskerna liksom, och testa faktiskt. För att jag tror att det föll bort en hel aspekt ur min fråga. Alltså det jag egentligen ville fråga, som lite grann jag slarvade bort i min harang. Jag är lite trött också. Men det är liksom i facklig kamp så är det ju ofta att man värnar om, slår vakt om och vill höja statusen i det yrket där man organiserar. Det är svårt att se det på annat sätt. Och på så sätt så befäster man ju den yrkesrollen. Frågan är ju då, är det här en politisk form av arbetarkamp eller en ekonomisk som vi ska föra? Eller är det ingen motsättning överhuvudtaget? Det är lite det spåret jag funderar över själv. Så här. Tvingas man upp, du är lite inne på det, tvingas man upp på en politisk nivå? Är det en imaginär uppdelning överhuvudtaget? Liksom med det här att den här typen av yrke förbilligar liksom reproduktionen av arbetare samhälleligt kanske i det långa loppet, i det större perspektivet. Vill du köra, eller? Ja, alltså du kan men jag svara så vi ser hur det går. Nej, men jag tänker att det är väl lite det här med att vara, att se för stort, att vara för duktig. Självklart så kan man ju säga det, ja men börjar vi organisera de här arbetarna så befäster vi den typen av arbete och då gör man kapitalismen en tjänst. Alltså det är liksom arbetarrörelsens motsättning. Man skulle kunna tolka all arbetarkamp som ett simpelt medel för att reproducera arbetskraften. Mm. Om man vill. Mm. Och liksom, alltså min egen erfarenhet av gigekonomiska jobb med chefer som säger att
Det är inte meningen att någon ska leva på det här arbetet, men alla gör det. Och när vi väl organiserar oss efter flera år så får alla sparken och arbetsplatsen läggs ner. Vilket man verkligen kan tänka så här, som en förlust, men som ändå är, var väldigt viktig för oss ändå. Och det blir alltid så att det är klart att det finns motsättningar. Men jag tycker verkligen att vi måste kanske ibland skita i dem. Precis som det här exemplet. Ja, men är det verkligen en seger att folk får ordentliga anställningar? Ja, jag tycker att det verkligen är en seger. För allting som gör det lättare för folk som arbetar i deras liv är segrar. Sen har det en massa implikationer, självklart. Men det är ju den eviga dialektiken mellan arbete och kapital. Exakt. Och när det är så individualiserat som det är så är det jättesvårt att och liksom argumentera för att den kampen inte ska få föras. Men samtidigt tror jag att vi måste arbeta, som jag sa innan, frenetiskt med att förklara det här och attackera det politiskt. Liksom. Definitivt. En kort avslutande fråga. Jo, min fråga är lite grann så där. Jag är sjukpensionär, så jag har en liten fråga. Att det borde finnas också en grupp, inte kanske strejkare, men folk som inte har någon anställning. Alltså någon form av, inte direkt någon slags, vad heter det? Ja, alltså att det finns någon form av push därifrån. Att vi vill ha fungerande stöd om vi söker arbete och hur det går till. Att man även kan pusha därifrån att man inte redan har en arbetsplats, utan man också har, man liksom är lite mitt emellan, tänker jag. Att där också kan man hitta en plattform, tänker jag. Absolut. Vill någon i panelen säga någonting om detta? Ja, alltså det är att historiskt sett så har det funnits den typen av organisering, alltså inte minst om de hette arbetslösa, alltså jag kommer inte ihåg om det var riksförbund. Men den typen av organiseringar som har satt press på mer socialförsäkringssystemen, rätten, och återigen till den här motsättningen, för då skulle man kunna säga att ja, rätten till arbete är inte det obefästa arbetet och hela den här regeln. Men allting, det handlar ju om att liksom flytta fram positioner på en bred front, och där är det ju också liksom en kamp för ett socialförsäkringssystem. Och för det är allt i grund och botten handlar om. Där. Människor klarar inte av att försörja sig eller inte försörja sig tillräckligt i ett ekonomiskt system. Ja, det är dumt. Låt oss ändra det. Och det är ju ett problem som vi kan attackera på så många breda fronter som möjligt. Och det tror jag alltid är en styrka. Och det har också varit historiskt sett. Då har vi förbrukat vår timme i det här rummet. Tack så hemskt mycket för att ni ville komma och lyssna. Om det är någon som vill bubbla vidare om det här med gigekonomin och hur man kämpar emot den, så är ni hemskt välkomna till Arbetarens bokbord i salen, som jag inte vet vad den heter, men längst bort härifrån sett så har Arbetaren ett bokbord. Tack!